Nu är det dags för vårt tredje storlive här som vi gör med projekt Lazarus. Det kommer heta Spiraltornusfall och det kommer nu köra under sommaren. Vårt mål är att ha en rejält bred dörr och högt i tak för att nya och folk som kanske inte har liveat på ett tag, folk som vill komma tillbaka, ska kunna komma in till live igen. Vi skapar tillsammans ett episkt fantasyäventyr där du är huvudpersonen. Och vi använder allt ifrån nördklassiker och olika metatekniker för att ta med dig på ditt största äventyr. Vårt mål är att säga ja. Ja till att du ska kunna skapa en story som passar dig. En karaktär som passar dig. Och en legend som passar dig. Ja, och vi är projektet som säger ja. Men vi säger inte bara ja till era idéer, utan vi säger också ja till alla deltagare. Jämställdhet och inkludering är någonting som är otroligt viktigt för oss. När vi började, då det kan vara 2010 tror jag vi började spåna på det här första livet. Då sa vi, får vi 50 pers, då blir det av. Första livet så fick vi 350 pers, vilket vi var ganska nöjda med. Nästa live så gick vi upp till en gräns på 450. Och nu har vi ännu större ambitioner. Så nu, we're going to go big. Så passa på och spela den där karaktären med ögonlapp och dubbla svärd som du har drömt om sedan du var 14. Kanske fanns den här drömmen för 10 år sedan, men jag vet nog, jag tittar på dig Maria och Robin, var jag var någonstans. Jag vet att ni också har det. Så kom och gör det på vårt live nu i sommar. Tack!